Alltså jag tycker det är jätteviktigt att man ska, om man blir utsatt i skolan, tycker man ska typ till exempel prata med rektorn. Det gjorde jag också, blivit utsatt i skolan. Men jag tycker det är väldigt viktigt att prata med vuxen, för de vet bättre, de är vuxna. De kan hjälpa till, de kan ringa hem. Att man tar den hjälpen som man kan få i skolan liksom. Man får aldrig ta åt sig och tro att ens eget fel, att man har gjort något fel. För det har ni absolut inte gjort. Och även om inte ni har blivit drabbade, så kanske någon av era kompisar, någon annan närstående till er har blivit det. Och då är det viktigt att man kan öppna upp sig och prata med exempelvis mamma eller pappa eller er lärare. För då tror jag att man tar det tillsammans liksom. Man ska inte ta skit, inte alls. Det gör ju ont liksom, det gör ju ont att veta varför inte jag bra eller vad har jag gjort för att förtjäna det här framförallt. Det var när jag gick på min skola innan, så blev jag också trakasserad och du var även med på den skolan. Jag ville verkligen få med mina kompisar, men gud, kan ni inte hänga med mig till rektorn och försöka liksom stå upp för mig? Men det var ingen som vågade. Vi måste stå upp för oss själva och vi måste hjälpa till. Ser jag någon i min skola som skulle sitta ensam eller någon som är lite utfryst, jag skulle gå fram till den bara, lägga handen på axeln och säga, hur mår du? Eller ska vi gå och käka lunch tillsammans? För det räcker med så lite för att andra människor ska kunna känna gemenskap. Men jag tror det räcker också att när man kommer till skolan att man typ säger att hej, jag kan också känna det när jag kommer till skolan. Men gud, det är ju ingen som hejar, vad är det med folket liksom? Jag tror det är väldigt, det är bara så enkelt att säga hej, hur mår du? Bara stanna upp i 3 sekunder och bara slänga ut sina ord. Jag tror att det kan liksom göra sin dag. Jag tror det hjälper väldigt mycket. Att till exempel här i klassen, att när man sitter och jobbar tillsammans, att man kan bryta av och snacka lite. Men gud, vilken fin tröja det är idag. Eller att man ger andra beröm och ger lite cred. Då mår man mycket bättre. Och jag tror att till exempel här i en klass då, om man snackar om det, att man blir en mycket tajtare klass tillsammans. Om man kan ge andra beröm och känner att man är tajta tillsammans liksom. Varje gång jag gick till skolan, ingen sa någonting till mig. Det så glappade skåpen, liksom när jag gick i korridorerna. Men du, din lilla kändis, jag inte tro att du är någonting. Folk gick och flinade när jag gick förbi. Och jag som person själv, som jag sa innan, jag är väldigt sån att jag inte bryr mig. Och desto mer jag visar att jag inte brydde mig, desto hårdare blev det. Det blev när jag hoppade av bussen, så kom det. Ni vet vad EPA det va? EPA-traktor. Ja, EPA-traktor, ja. Det kom såna som prejade ner mig i diket och skrek hora och allt sånt här liksom. Men sen när jag väl tog i handsken och sa att jag gick direkt och jag pratade med mina föräldrar. Mina föräldrar tog ett möte med rektorn och jag tycker om det skulle hända er, så tycker jag verkligen att man ska ta hjälp av rektorn, stämma möten, ta det hemma, för det hjälper så himla mycket. Jag bytte skola och den skolan idag går det mycket, mycket bättre på. Så jag tycker verkligen att man ska ta hjälp, för jag kände själv att det verkligen hjälpte. Bara att mina föräldrar åkte med mig till liksom skolan och tog det med rektorn, det var bara det gjorde det mycket bättre. Om man står bredvid en vän som har gjort något väldigt bra, om man inte själv kan stå bredvid och skina tillsammans med den männen, så tror jag inte man kommer till fred med sig själv eller kan känna att man själv kan vara lycklig i sig själv. Jag tror att man måste våga släppa den här avundsjukan som finns. För jag vet ifrån egna erfarenheter att det finns mycket avundsjuka. Jag har varit avundsjuk. Och då sa mina föräldrar alltid, men varför är du avundsjuk på honom eller henne? Liksom. Jag bara, men de har det här och det vill jag också ha. Liksom. Men då lärde min pappa mig en sak att, men du kommer aldrig kunna ha allt vad alla andra har. Mm. Och de som har det kommer aldrig ha vissa saker som du har. Mm. Och då tänkte jag bara, fan, han har ju rätt i det han säger. Jag måste våga vara nöjd med mig själv och känna att oavsett om inte jag har just den här prylen, så måste jag även känna att jag kan vara nöjd och stolt över den jag är. Precis. Att man går och tänker, ja, men den där tjejen, hon fick en så jäkla fin mobil. Mm. Istället för att gå och vara avundsjuk på henne, säg det istället till henne. Bara, gud, vilken fin mobil du har, en sån här skulle jag också vilja ha. Men då glänser ni tillsammans. Det var jätteroligt att få komma hit i alla fall. Jag tror att ni kommer med all säkerhet att agera nästa gång ni ser att någon annan säger en dum eller taskig kommentar. Eller ser er att någon annan har gjort det. För att jag tror att det är exakt hur vi människor fungerar. Att om man vågar, då kommer man få så mycket tillbaka. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket. Jag tycker att ni lyssnar jättebra.